Hej, Kristoffer, Kohn Racing här. I den här videon ska vi titta närmare på fem saker du inte ska göra när du justerar eller jobbar med variatorerna på din snöskoter. Gör du de här sakerna så kan det faktiskt få följden att du förlorar prestanda på skotern. Innan vi går vidare så vill jag påminna om att glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal för att få aviseringar när vi släpper nya videos framöver. Vi kör på. Vi börjar med första saken du inte ska göra. Det första du ska tänka på det är att inte smörja variatorerna. Till exempel Yamaha YXR-variatorn, den ska ju gå torr och kräver inget smörjmedel för att fungera. Blås endast rent med tryckluft för att få bort remdamm. Du kan även ta isär variatorn och rengöra ordentligt med jämna mellanrum, till exempel en gång per säsong för att få bort övrigt remdamm och liknande. Fett och olja det har ju negativ egenskap i en variator. Remdamm fastnar ju under bussningar och vid glidklackar som gör att allting slits ut fortare. Nummer 2. Att skimsa primärfjädern för mycket. Det här är vanligt när man laborerar med skims och tillverkar egna varianter. Skimsar du för mycket bottnar i fjädern före variatorn har växlat ut. Kring 5 mm brukar vara en bra tumregel som max. Du testar det här genom att plocka bort variatorn från skotern, lägg det på golvet eller en bänk och tryck ihop den fullt och kolla att skivorna går ihop max. Det här går att göra enkelt också om du skimsar, så har vi ju ett glide washer kit som finns i vår webbutik som jag kan rekommendera. Nummer 3. Fel rengöringsmedel. Att rengöra variatorn och hålla skivorna ren från avlagringar det är ju viktigt för att man ska få bästa prestanda och för att undvika remslir. Problemet är ju att aluminium är ett känsligt material och ifall du använder petroleumbaserade rengöringsmedel så kan du faktiskt få problem när du putsar variatorskivorna. Aluminium absorberar ju den oljebaserade produkten som sedan kan läcka ut, svettas ut när skivorna blir varm, vilket gör att remmen kan börja slira. Vad jag föreslår när du rengör variatorskivorna det är att du använder en alkoholbaserat rengöringsmedel. Aceton fungerar utmärkt, även varmt vatten med tvål när du ska rengöra variatorskivorna. Några produkter som innehåller petroleum är ju brake cleaner, solventer, förgasrengöring och contact cleaner. De bör du undvika. Nummer 4. Det handlar om att vända variatorremmen fel. En detalj du ska tänka på när du plockar bort variatorremmen det är att installera den samma väg som den satt. Alltså vänd lika som vid inkörning. Remmen sitter ju ofta spänd med texten läsbar ut mot vänster sidokåpa från fabriken. Alltså som det står när du skruvar med variatorn. Vänder du remmen fel så matchar ju inte slidprofilen på samma sätt så att det är risk att man får remslir. Och slutligen, varvtal med sekundärvariatorn. Jag läser fortfarande om skoteråkare som använder sekundärfjädern som ett sätt att justera skiftvarvtalen med. Primärvariatorn är ju varvtalskänslig och sekundärvariatorn är ju vridmomentskänslig. Om man använder sekundärfjädern för att öka eller minska varvtalen med så leder det här ofta bara till en marginell ökning. Man får mera värme, ökad slitage och sämre effektivitet. Använd istället sekundärfjädern som en finjustering med tungt före och för att hitta rätt sidotryck. Sekundärvariatorn fungerar också faktiskt bäst när sekundärfjädern är ställd nära standardläge. Vill du justera skiftvarvtalen så justera med primärvariatorn genom att lätta eller tynga på vikterna eller laborera med olika primärfjädrar. Det var alltså fem viktiga saker du inte ska göra när du justerar eller jobbar med dina variatorer. Har du några frågor eller funderingar? Skriv gärna en rad i kommentarerna här nere till den här videon så ska jag göra mitt bästa för att svara. Vill du ligga etta i spåret till vintern? Besök i så fall min hemsida och läs mer i min tekniska blogg om just skoteroptimering och i synnerhet variatorjustering. Tills vi hörs, ha det så bra! Hej!